Efteråt. Det är inget bra väder heller idag. Men du är säkert van att presentera inför alla möjliga sammanhang, eller hur? Det blir det. Vill du säga något innan jag hämtar er? Nej, det behöver jag inte göra. Utan... Kul att ni har kommit hit i denna mörka vinterkväll för att lyssna på mig, Nassan Tavisade heter jag. Jag är disputerad vid ett väldigt ovanligt ämne i Sverige som heter offentlig förvaltning. Betydligt vanligare i USA och i Europa med namnet Public Administration. Så en av institutionen som disputerar och examinerar studenter i det ämnet är Förvaltningshögskolan i Göteborgs universitet. Och där pluggade jag och doktorerade jag sammanlagt i 12 år. Och numera har jag liksom hamnat i forskning om städer, lokaldemokrati och maktfrågor, urbana frågor och på KTH. Så det är där jag befinner mig idag. Men min avhandling skrev jag i Göteborg. Den heter representativ byråkrati. Och begreppet representativ byråkrati kommer jag komma in på. Men betyder helt enkelt representation eller representativitet i den offentliga förvaltningen. Det stora temat här är ju självklart hur demokratin funkar, hur det demokratiska styrelseskicket funkar och vilka som deltar i det demokratiska styrelseskicket. Men med fokus på liksom den verkställande eller den implementerande, eller det som ofta kallas den neutrala aspekten av systemet. Så det är inte politiker utan tjänstemän. Det finns många teman att ta upp i avhandlingen. Jag tänker fokusera på att introducera det här forskningsfältet om representation i förvaltning. Och sen liksom fokusera på rasism och rasifiering i offentliga organisationer och hur det påverkar tjänstemän med andra bakgrunder än det etnisk-svenska. Ni får avbryta mig när som helst, ställa frågor. 45 minuter ungefär snackar jag. Kommer att betyda att jag pratar väldigt snabbt för att liksom få med någonting. Men jag brukar alltid börja liksom när jag undervisar om det här ämnet, när jag pratar i forskningssammanhang, i liksom mainstream-sammanhang i forskningen, i statsvetenskap och organisationsteori, så brukar jag liksom börja med ett brandtal om varför det här är viktigt. För liksom forskning, kunskapsverksamhet och praktik. Det kanske jag inte behöver göra på Mångkulturellt centrum i Botkyrka, men jag börjar i den ändan ändå. Det handlar självklart om makt, det handlar om hur vi fördelar makt i samhället. Att anställa människor, individer i den statliga verksamheten är att fördela makt. Det är liksom mitt grundperspektiv på frågan om vilka våra offentligt anställda är. Och tittar vi på vilka våra offentliga anställda faktiskt är, så ser vi att det finns en väldigt skev fördelning bland olika grupper av befolkningen av den här makten. Det här är statistik på hur det ser ut i den statliga förvaltningen. Och den statliga förvaltningen generellt ganska prestigefullt, ganska elitbetonat. Det är liksom väldigt mycket experter. Det är liksom både högre löner än andra offentliga nivåer och så. Så det kan vara intressant att titta. Och den statistik som finns, som Arbetsgivarverket, en myndighet, tar fram, visar att allt som allt är ungefär 2012. Ungefär 15% som de definierar med utländsk bakgrund. Det är alltså både födda i andra länder och födda i Sverige med föräldrar, bägge föräldrar födda i andra länder. Så det är ganska trubbig statistik på tal om saker vi har diskuterat, Tobias. Men staten för inte sådär jättenoggrann statistik över sina egna anställda. Och jag kommer komma in på det på olika sätt. Vilket också skapar väldigt mycket bekymmer för mig när jag ville hitta folk med andra bakgrunder. Liksom. Men en annan intressant del som vi ser att förutom att det finns en underrepresentation, det här, alltså 15% får vi jämföra med siffran, vad blir det, 25% kanske, i befolkningen. Så ser vi också att det finns en skev fördelning av vilka branscher som de som har en annan bakgrund tenderar att hamna i.
i den offentliga verksamheten. Vi ser att det finns en väldigt stark underrepresentation i blåljus, säkerhet, ekonomi, det som man liksom allmänt brukar kalla de hårda frågorna. Eller? Försvar, näringsliv, samhällsskydd, rättsskrivning. Väldigt, väldigt låg andel med utländsk bakgrund. Medan det är högre inom de mjukare frågorna, sociala, kulturella frågor, utbildning. Varför det är så högt är det inte för att liksom, de statliga utbildningsverken, högskolor och universiteten är särskilt bra eller jämlika i att rekrytera folk med andra bakgrunder. Det beror snarare på att den yrkeskoden är mer naturligt internationell eller internationaliserad. Om man går till universiteten finns det liksom ett smidigare flöde mellan olika länder än vad det kan göra till exempel inom verk som Migrationsverket. Så det är de här internationella gästforskare som liksom sprutar på den statistiken. Men vi ser ändå någonting. Om vi tittar på de som man traditionellt kanske tänker byråkrater, alltså de som jobbar generellt med styrnings- och lednings- och organiseringsfrågor, så är det allmän offentlig förvaltning, regeringen och så här. Och det är generellt väldigt dålig statistik. Och skulle man bryta upp den här statistiken på födelseland eller födelseregioner skulle det självklart se ännu sämre ut om vi tittar de som är, alltså ju mer synlig minoritet man är, desto sämre representation. Och man kan också bryta upp den här statistiken i vad man arbetar med på de här olika positionerna. Alltså stöd, ledning eller kärnverksamhet. Och minoriteter samlas generellt i kärn. Mest i kärnverksamhet. Så det är inte i ledningsfrågor utan det är liksom i ordinarie kärnverksamhet. Kommunerna då? Hur ser det ut där? Ska vi se om... Ja. Här är kommunala och landstingsregionala frågor, olika yrkeskategorier. Det här är ett kapitel vi skrev i en bok för några år sedan, så lite gammal statistik 2007, men jag tror att det ungefär ser ut så här. Och där kollar vi på hur många procent invandrare finns det i befolkningen i arbetsför ålder, alltså 20-64 år. 17,5% vore representativ nivå. Och då ser vi hur det fördelas i de här olika yrkena utefter ganska bra representativitet, representativitet, underrepresentativitet. Läkare är liksom universitetslärare, en ganska internationaliserad bransch med ganska bra rutiner att få in läkare som är utbildade i Polen och andra länder eftersom vi har brist på läkare i Sverige. Vi har ett underskott på lärare så vi importerar läkare och det är därför den statistiken ser ut så. Tandläkare är ju intressant vad det beror på. Jag vet inte riktigt varför vi har så många tandläkare med annan bakgrund i Sverige. Jag är iranier och en liksom sådär anekdotisk förklaring är att det är många som söker sig till den branschen. Eftersom det är så svårt att komma in som läkare så väljer man det som är näst bäst men ändå ger en trygg liksom yrkesframtid, tandläkare. Så det kan vara. Det finns statistik som visar att över hälften av de examinerade läkarna på Göteborgs universitet under några år var liksom från Mellanöstern. Men sen ser vi då, det är städare, det är måltidspersonal, det är omsorgsarbetare, alltså den typen av branscher som minoritetsgrupper samlas i. Och allra sämst ser vi då här nere, vi har domare, vi har tulltjänstemän, ambulans, polis, brandtjänstemän, militärer. Och det är väldigt intressant hur det kommer sig att det i de blåljusmyndigheterna är så dålig representation, representativitet. Skulle vi ha tjänststatistik skulle vi se ungefär likadant. Så det har någonting att göra med vilka grupper som traditionellt har dominerat de här branscherna. Men den statistiken visar i alla fall en generell bild av att de allra flesta betydelsefulla positioner i offentlig sektor är inte särskilt representativa för den mångetniska befolkningen i Sverige. Allra minst representativa för de med väldigt synlig minoritetsbakgrund, invandringsbakgrund. Det finns statistik på det från SKL.
Sveriges kommuner och landsting, hur också liksom fördelat på födelseregioner. Och om vi kollar på kommunala chefer, som är ett område jag är intresserat mig för, så visar det sig att ungefär 4-5% har utländsk eller är utrikesfödda, men av dem så är det ungefär 1% som kommer från länder Sydamerika, Asien, Sydostasien, Afrika. Alltså Sydösteuropa, väldigt synliga minoriteter. 1%. Och jämför vi med befolkningen, jag kollade ut, det var 10% av befolkningen. 15 i riket, 15. Men just, det här är riket nu, eller? Det är riket. Ja, ja, då är det. Uppemot. Ja, uppemot. Ja, uppemot. Så då ska vi jämföra 1% med 15%. Men Stockholms stad är 1,5. Och här är det 25% nästan, som har bakgrund i Afrika, Asien, Sydamerika. Ja, det är det mer i stort. Så det är, ja. Har du sett svenskan tog fram den? 1,5% av alla chefer i Stockholms stad. Ja, det är ganska många chefer. Det är inte sant att de har. Ja, över 3000 är det. Eftersom det är så jättehuvudstaden. Mm, och då har det 1,5% bakgrund sammantaget i Afrika, Asien, Sydamerika. Det visar på en kraftig underrepresentation. Vilket gör självklart den här branschen intressant att titta närmare på. Vad händer i det här området? Mitt angreppssätt är då den här teorin om representativ byråkrati. Det är inte särskilt sexigt att studera byråkrati. Det är inte så många som tycker att det är wow, vilket häftigt ämne. Liksom. Och jag har hela tiden kämpat med det här att studera maktfrågor i en bransch som många generellt inte bryr sig så mycket om. Vilket också drivit mig att liksom försöka förstå varför glömmer vi oftast byråkratin? Varför tänker vi inte på förvaltningen som den här maktfaktorn? Nu kanske många av er jobbar i offentlig sektor eller studerar såna här saker så att ni vet det. Men generellt sett så är det mycket mer populärt att titta på sociala rörelser eller politiker. Men byråkratin spelar roll, och det är inte så att byråkratin liksom bara, att man kan avfärda den som en opolitisk gren liksom i den representativa demokratin. Tjänstemännen är inte robotar. Tjänstemännen är människor med passioner, känslor, idéer, värderingar som präglas av deras liv som liksom. De är som alla andra människor. Har ni sett filmen Elysium? Det är liksom i en science fiction film. Några hundra år så har liksom alla rika och de resurser skapat sig en egen liksom låtsasplanet nära månen. Där de liksom lever ett liv med liksom fullständig trygghet och välfärd. Men på jorden så finns då allt det avskrädet samlat. Och vill man till exempel ta sig till Elysium, eller har man ett ärende att göra med regeringen som finns på Elysium, så får man möta de här robotarna som då är tjänstemännen i det här systemet, som liksom in på liksom kemiska balanser kan läsa av dina känslor och erbjuda dig piller om du liksom blir arg eller blir ledsen, börjar gråta eller sådär. Och det är självklart en intressant perspektiv av hur vår förvaltning kan utvecklas. Men jag menar att det aldrig kommer kunna gå fullt ut. För att vi behöver människor. Vi behöver liksom att arbeta med frågor i offentlig sektor är så komplicerat att vi behöver människor med känslor och liksom den formen av intellektualitet som vi har att göra det. Tjänstemän är inte robotar, och därför borde vi också se på tjänstemän som politiska varelser. Och Max Weber, den tyske sociologen, och många andra har liksom över 100 år skrivit om det här i fältet offentlig förvaltning, är det att slå in öppna dörrar att diskutera så här, men tyvärr inte i andra samtal. Jag har haft väldigt stort problem med journalister att få ut resultaten från min avhandling, för de fastnar oftast där vid den liksom politiska byråkratin. Men hur som helst så vet vi att byråkratier kan användas till olika syften, både till gott och ont, som det här citatet säger. Det beror helt enkelt på vilka som bemannar de här organisationerna och vilka som leder de här organisationerna. Och i den bemärkelsen tycker jag då det är viktigt att titta på vilka bemannar
de här mäktiga institutionerna. Och hypotesen som teorin om representativ byråkrati för fram hör väldigt samman med någonting som kallas för närvarons politik, som rättvisefilosofer och politiska teoretiker pratar om när det gäller representation i politiken. Att vi behöver olika grupper kan med sin närvaro göra politik, inte bara genom att partierna representerar olika idéer, utan närvaron av andra erfarenheter leder till eventuellt en annan politik. Och det är konceptet, om vi för det till den offentliga förvaltningen, så skulle vi kunna lägga fram en hypotes där man kan säga ungefär så här, att en offentlig förvaltning som speglar befolkningens sociala sammansättning eller etniska eller könsmässiga leder till, eller kan leda till, att olika sociala gruppers intressen också tillvaratas i förvaltningens verksamhet, vilket i slutändan får betydelse för politikens utfall. Och det här är ganska kontroversiellt. Alltså det spelar inte bara roll vilka partier vi röstar på, utan vilka som vi anställer som ska liksom verkställa politiken spelar också roll. Och frågan är det så? Vad vet vi om det här om vi tittar på forskningen? En tanke jag får här, det är liksom en ganska allmän, tycker jag då, att byråkratin har tagit över makten från politikerna i kommunen. Det har du säkert hört mycket om. Ja. Att det är tjänstemännen som bestämmer och inte politikerna. De sitter med expertkunskapen och kommer med sina förslag. Finns det någon jämförelse med, på något sätt, som går att jämföra över tid eller med andra länder kring det? Det finns väldigt bra och väldigt djup forskning om det från många länder, även från Sverige. Men den forskningen är komplicerad, men jag kan komma tillbaka till den frågan när jag ska gå igenom den väldigt snabbt. Men det här antagandet då, att tjänstemäns bakgrund har betydelse för den politiska verksamheten, bygger i sin tur på tre specifika antaganden som jag tänkte gå igenom. Den första är det du tar upp här. Hur mäktiga är egentligen tjänstemännen? Alltså för att representativitet ska spela någon roll, så måste vi prata om att förvaltningen har politisk betydelse och politisk makt. Och det här kan vi då, en metafor för det är handlingsutrymme, alltså ett administrativt handlingsutrymme. Det andra är att tjänstemäns bakgrund på något sätt ska ha betydelse för vad de tycker och tänker och sen för hur de beter sig. Det är liksom två led. Så det måste vi också veta någonting om innan vi säger att det är så här. Och tredje då är det här antagandet att offentliga tjänstemän på basis av sina erfarenheter, värderingar, skulle vilja företräda då grupper som man identifierar sig med. Det är också ett antagande som vi måste ta på allvar. Om den här idén om representativ i den här hypotesen ska tänka stämma. Om vi tar den första frågan, hur mäktig är förvaltningen? Alltså på generell nivå så kan vi väl säga, ja, tjänstemän har makt. Varför det? Jo, för att de är närvarande i den politiska processens alla steg. En vanlig missuppfattning om tjänstemän är att de bara är där när saker och ting ska verkställas. Men så är det inte. Vi vet att tjänstemän är med från ax till limpa när politik skapas, formuleras, utreds, bereds, beslutas om, verkställs. Där kan man säga att tjänstemännen har någon form av oberoende från politiker, liksom ett ansvar att verkställa. Liksom vi har lärare och läkare och poliser som ska få göra sina jobb. Men sen när det kommer till utvärdering och så kommer tjänstemäns värderingar in igen. Och det är oftast väldigt mycket forskning som pekar på att politiska frågor initieras av tjänstemän. Det är inte alltid partierna som plockar upp problem som finns i samhället, utan de problemen kan lika gärna komma från socialsekreterare, poliser eller andra typer av tjänstemän som självklart finns i samhället på ett annat sätt än politiker finns. Vi har ju betydligt många fler tjänstemän i liksom den svenska välfärdsbyråkratin än om vi har politiker. På 70-talet vet jag inte, 60-70-talet gick det ju betydligt fler politiker per invånare än vad det gör idag. Politikerantalet liksom har blivit färre och färre. Politikerskrået har professionaliserats allt mer. Så en politiker som har väldigt mycket makt i en kommun måste liksom ha koll på väldigt stora områden. Vilket gör dem självklart beroende av tjänstemän för att
för att kunna hantera. Tjänstemän står också oftast för kontinuiteten. Politiker kan försvinna vart fjärde år, men det är tjänstemännen som står kvar. Oftast jobbar de i 20, 30, 40 år liksom, i samma organisation och står självklart för en hel del kompetens och expertis. Det är liksom oftast tjänstemän som kommer i kontakt med medborgare. Det tänker man inte på, man tänker att det är politiker som har den här kontakten med medborgare, men det är lärarna och förskolelärarna och de som jobbar liksom i vad man kallar för närbyråkratin som kommer i kontakt med folk. Och oftast är de som förmedlar vad folk tycker och tänker om offentlig service till politikerna. Om man tittar på forskningen som finns om möjligheter för politiker eller riksdagar och regeringar att överhuvudtaget styra den väldigt stora offentliga sektorn, så visar de allra flesta hur trubbiga de här styrmedlen som finns till hands, alltså lagkontroller och liksom offentliga utredningar och andra typer av styrsystem, hur trubbiga de är och hur mycket det skapar ett handlingsutrymme för tjänstemän. Samhällets informationsflöden blir också allt större, vilket liksom gör det svårt för enstaka politiker att koll på allting, vilket gör dem mer beroende av experter som då allt mer professionaliseras och blir liksom mer experter på sina fält. Sen vet vi att partiorganisationerna försvagas generellt, inte alla, men vi kan också se att folk generellt de senaste 20-30 åren har ett minskat förtroende för politiker, men ett starkt förtroende för förvaltningen. Vilket har lett till professionalisering och elitisering av politikers skrå. Det är de många som diskuterar också att vi i det postpolitiska tillståndet vi är i, att politiken har fått en mindre betydelse i bemärkelsen konflikten mellan olika partier och att vi har en väldigt stor tilltro till experter generellt, vilket ger dem stor makt. Men det här är ju generellt, om vi ska säga liksom hur en kommunal tjänsteman i Botkyrka, hur mycket makt den har, då måste vi kolla på den här specifika tjänstemannen och politikområdet och situationen och organisationen i sig. Så det går inte alltid att säga så här ser det ut generellt. Men det här är ett försök att rama in den forskning som finns. I specifika fall i kommuner så är det ju intressant. Där ser man att det här väldigt nära samarbetet mellan politiker och tjänstemän skapar ett stort handlingsutrymme för tjänstemän. I staten är det ju mer så, jag som universitetsanställd träffar ju inte vår politiker. Jag vet inte ens vem det är Jan Björklund som är högskoleminister. Det är inte så att jag träffar Jan Björklunds liksom, politiska politruckare särskilt ofta. Men i en kommun så kan ju liksom kommunalrådet vandra ner till tjänstemannens kontor. Och där är liksom överlappningen också större mellan vad som blir, om man kan kalla det, politisk verksamhet och vad som blir administrativt. Forskning visar att det blir väldigt stora gråzoner där tjänstemän kan gå in och göra politiska saker, men också politiker kan gå in och göra administrativa saker. Så jag tycker de kommunala organisationerna är särskilt spännande vad gäller den här spänningen mellan politik och förvaltning. Vad vet vi om tjänstemäns värderingar och så? Inom det här fältet representativ byråkrati så har det sedan 60-70-talet gjorts några studier. En del av dem mäter tjänstemäns värderingar och prövar olika faktorers betydelse som kön, klassbakgrund, etnicitet. Det är mest från USA, nästan uteslutande från USA, vilket gör att etnicitet blir i de allra flesta studier afroamerikaner, amerikaner eller hispanics, latinamerikansk bakgrund. Så det är den etniska världen liksom. Och den forskningen visar att det finns skillnader i värderingen generellt om olika politiska frågor. Och i Sverige vet vi att kvinnor och män har lite olika attityder och värderingar i olika politiska frågor generellt beroende på olika faktorer. Så vi kan säga att det finns en värderingsskillnad mellan olika grupper. Den är inte alltid jättetydlig, men den finns där. Och då har vi den här intressanta frågan om tjänstemäns beteende. Då. Leder de här värderingsskillnaderna till att man beter sig annorlunda? Till att man skulle företräda den grupp som man tillhör? Och här finns det en del riktigt intressanta studier.
Uteslutande från USA så finns det studier som kollar på lärares, alltså i skolor i USA tittar man på lärarkårens bakgrund i termer av afroamerikaner, andra och latinamerikaner i vissa fall. Och jämför det med elevers prestationer, kontrollera för elevers bakgrund, afroamerikaner, latinamerikaner. Och hittar samband mellan närvaron av liksom liknande etniciteter och elevernas prestationer. Och det gör man liksom rigorösa kvantitativa material på studentprestationer, hur mycket de bestraffas, hur mycket de presterar på olika sätt. Betyg är ett vanligt sätt. Så där kan man koppla närvaron av en mångfald till bättre prestationer för minoritetsgrupper. I polisväsendet och rättsväsendet, i amerikansk poliskår så finns det jätteintressanta studier som visar att ju fler kvinnor som arbetar i poliskåren, desto större tar man brott som handlar om domestic violence, alltså våld i hemmet, och våldtäktsbrott mot kvinnor. Man tar dem på större allvar, det märks att det blir fler anmälningar och fler åtal beroende på hur många kvinnor som finns i den här poliskåren. Det finns sådana studier här i Sverige också, eller bara i USA? Det finns sådana studier. Jag har hört ryktas om dem. Jag har aldrig hittat dem. Men jag har hört ryktas om dem här. Men det är inte sant. Det finns en del studier om rättsväsendet och andra typer av studier som handlar om specifika amerikanska offentliga uppgifter som att ge lån till en rural befolkning så att de kan bo kvar. Kan man mäta vissa liksom, representationseffekter. Stöd till barnomsorg, socialsekreterares beslut, upphandlingsprocesser och lite annat. Så det finns studier, det kanske finns max upp till 50 sådana här studier som visar på liksom en tendens i alla fall att det här med närvaro i förvaltning gynnar gruppen på olika sätt. Vad man inte vet är vad som faktiskt händer. Eftersom de här studierna bara tittar på statistiska material och verksamheter som liksom kan kvantifieras i mått. Resultatet av tjänstemäns aktiviteter kan liksom beräknas på olika sätt. Men de ser inte exakt vad gör de här tjänstemännen. För det skulle kunna vara så att de här tjänstemännen inte gör någonting alls. Eller hur? Att de bara finns där. Och att deras närvaro i sig påverkar andra människor. Så kan det vara. Så det tyckte jag var intressant och ville ta vidare och liksom undersöka den här dynamiken i att företräda. För att liksom förstå, vad handlar det här om? Vad tänker tjänstemän på? Hur kan vi liksom resonera om den här teorin i en svensk kontext? Så jag tänkte göra så här att jag hittar tjänstemän som har utländsk bakgrund på något sätt. Så högt upp i kommunala organisationer jag kan. Och liksom följer dem, intervjuar dem, försöker förstå hur de relaterar till det här företrädarskapet. Skulle de vilja vara företrädare? Hur? Så hur kan vi förstå det? Och jag började ungefär 2006 och där stod jag då med problemet vad gäller statistik. Hur ska man hitta den här personen? Så jag gjorde var att jag gick på namn. Och kommuners hemsidor eller såna här telefonkataloger som fanns tidigare. Och försökte hitta personer i ett 50 kommuner urval ungefär som representerade Sverige på olika sätt.